Fotograf Lotta Herdelin har läst Världens yttersta platser. Det här är berättelserna om det som aldrig borde skett, men ändå skedde. Vi människor har lätt att glömma. Vi lovar påminna varandra. Vi startar organisationer, säger att vi ska vara vaksamma på signalerna. Aldrig, aldrig att det får hända igen. Åren går. Rösterna tystnar en efter en. Det kollektiva minnet börjar svikta. Organisationerna försvagas. Varningsklockan ringer inte. Nya begrepp får fäste. Peter Handberg har besökt världens yttersta platser och frågar sig: vilka rester av judiskt liv återstår? Vilka minnen bär människor på? Och den mest fasansfulla: vad dröjer sig kvar av förintelsen? Den bok som aldrig borde behöva skrivas är tyvärr brännande aktuell. Den dokumentära arbetsmetoden kräver tid, tålamod, ödmjukhet och respekt. Och med en undersökande reporters granskande blick, med en stilsäker romanförfattares penna, tar Handberg läsaren i handen och låter oss möta människor som ännu minns ljuden, dofterna, synerna. Vi får uppleva det som snart riskerar att falla i glömska. Det här är röster som många behöver höra. Läs Peter Handbergs bok Världens yttersta platser, för den är fantastisk. Tack.